hej och välkomna ska ni vara till ännu ett avsnitt av Valpcast. Idag så ska vi prata om Six Degrees of Separation. Och vi har med oss Eddie. Hola. Hola. Och så har vi med oss Mikael också. Guten Tag. Ja, guten Tag. Ja. Du har lite tyst på blå, Mikael. Om jag förstår det rätt. Ja, det vet jag inte. Men du är lite german utav dig helt enkelt. Det har jag säkert. Och det kanske passar i det här ämnet som vi ändå ska prata om. Ja, vi ska prata om koncentrationsläger. Tyskland, ja, nej. Nej, det skulle inte jag. Nej, men jag kan väl dra lite snabbt vad ämnet handlar om egentligen. Mm. Jag kan väl börja med att säga att jag har ju kollat på ett program som går på kanal 5. Mm. Med två stycken herrar, Filip och Fredrik. Kända från andra program, om man nu inte känner till. Ursäkta, röran var väl det första de slog igen med? Ja, det kanske det var. Och sen har ju de ju gjort lite allt möjligt. High Chaparral. Ja, annan del av Köping, är det de? Nej, ja, de jo, det är de. Där. Jo, ja, det är de. De ligger bakom det i alla fall. Ja. Sådär. Mm. Och i alla fall, de har ett program som heter, vad var det? Jorden runt i 6 steg, tror jag det hette. Mm. Mer exakt. Och då tillämpar de ju den här teoribildningen då. Jag vill kanske inte mana att kalla det en teori, men i alla fall då, vi sätter teori inom citationstecken. Hypotes, kalla det hypotes. Ja, en hypotes då som säger att alla personer på jorden då känner varandra via olika relationer som med 6 steg eller färre. Mm. Man säger. Som ett exempel då kan person A har en kompis som då känner någon som har en kollega som känner B, ja, och så vidare och så vidare då. Så är man sammankopplad liksom med varandra. Och så ja, det är väl en ganska intressant hypotes. Ja. Vi är ändå, vad är vi, 7 miljarder människor på denna planet. Ja, precis. Så att det är lite fascinerande. Och innan vi börjar spela in här så berättar ju du, Johan, om faktiskt två stycken olika såna här kedjor, om man säger. Ja, jag har för mig att bara berätta om en. Men, ja, två gjorde du nog. Eller kanske inte var. Skitsamma. Du, ja, i alla fall. Ja, precis. Det var ju Metallica. 4 steg. Ja. Det. För det var en person jag lärde känna när jag var borta i USA. Hans kompis repade ihop med i ett band som sångaren i Megadeth var i. Och från Megadeth så kan man ta sig till Metallica också. Var det de två stegen du tänkte? Eller så? Ja, precis. Jag blandar ihop det lite grann. Så att det är egentligen samma kedja liksom. Så då är det ju egentligen kopplat till både Metallica då och Megadeth som ja, sagt. Ja, precis, då. Precis. Mm. Så. Men jag har ju aldrig träffat dem personligen så att det är ju inte så att man bara jävlar. Så det är, jag vet inte, det är ingen som skulle vara med sjuk. Jag kan ju inte skicka ett meddelande till James till exempel. Bara, kan du fixa in mig gratis? Kan du hälsa din kompis som repar upp med Dave Mustaine där? Och Dave Mustaine bara, nej du, alltså jag och Hetfield, alltså vi drar inte jämt alltså. Nej. Men hur fick du reda på det här då liksom? Men det var när jag var borta i USA och hade lärt känna den här herren. Och han sa att hans kompis repade ihop med Dave Mustaine. Jag bara, okej. Så då det var det liksom, jag mötte Lasse. Nej men nej, det var inte, alltså just då alltså, för jag träffade den där personen, alltså inte hans kompis men min kompis då, eller som jag betraktar som vän. Så det, alltså att han bara berättade att hans kompis repade ihop med Dave Mustaine liksom, så här, det var ju inte så många steg liksom. Det var ju brorsas barndomsväns kanelmuffins bagare som hade satt på tåg en gång och träffade
har du sneglat på en flicka som var kusin med just Ekman. Ja, men så. Vad sa du, att hur många steg var det? Fyra steg, eller vad säger du? Ja, precis. Fyra steg. Ja. För att man kan ju lätt börja fundera liksom lite så här. Och det var ju därför jag var lite liksom inledningsvis var då lite tveksam till att kalla det för en teori liksom. Mm. För att visst, en teori kräver ju ganska, åtminstone en vetenskaplig sammanhang, så kräver det ju ändå ganska kraftig bevisning, skulle jag, eller vad ska man säga? Ja, jag vet inte vad man ska kalla det här för egentligen. Alltså, för jag vet inte vad man ska kalla det här för. För att jag föreslår ju hypotes där. Ja. För hypotes är en otestad teori. Men å andra sidan så har det att testas och testas nu, ja, i ett tv-program bland annat. Men, ja, men och grejen så här, typ, det här känns ju mer som så här matematiskt belagt. Ja. Och då har man inte så mycket teorier, utan i sådana fall har man ett bevis för att det är så. Mm. Matematiskt bevis. Men jag tror att det kommer fejla i sådana fall, för det kommer alltid finnas någon som inte känner någon, eller på sätt. Ja, men alltså typ någon jävla hermit vars föräldrar är döda. Så, eller hur, nej, typ de här relationerna, kan man gå via döda människor också liksom, att ja, men nej, det vet jag inte, men Åke kände ju Torsten där, och ja, Torsten har ju för sig gått bort, men Torsten säger han kände ju den där, så att man bara, ja, men då är det ett giltigt steg att gå igenom den här Torsten som är död. Ja, precis. Ja, alltså kan man ju köra även döda personer, så, men som i det här tv-programmet då, så jag vet inte, ni har inte sett det, ni två. Nej, inte jag i alla fall. Eddie? Nej. No. Har du sett det? Vad sa du, Engotin? Hade du sett det här tv-programmet? Nej, inte alls. Nej. Jag är lite så som det går till då, liksom det här 6 degrees of separation, den där jorden runt på 6 steg. Uh-huh. Så är det så att de får ju ett uppdrag från en kändis då. Right. Det ska väl vara lite spännande då, såklart. Att man ska kunna koppla samman någon med det. Så börjar de någonstans i världen liksom så här, så ska de leta på en person random. Och jag vet inte hur random det är liksom egentligen. Men slumpmässigt. Ja, precis. Och då ska ju den här personen i fråga då skicka dem vidare till en ny person. Så här. Och då gäller det ju liksom att gärna att de känner en hel del med människor som känner en hel del med människor och så vidare. Men för jag tänker, det här kan ju bli ett jävligt stort projekt. Om man frågar liksom en person, bara, men vilka känner du? Och sen bara, okej, de här känner jag, alltså typ, skulle man fråga mig bara, hur många jag känner, alltså man bara typ lite halvbekant med kolla igenom min Facebook. Ja, men så, grejen är och sen bara, det kommer ju spridas i lavinartat liksom. Ja, jo. Men i det här programmet så säger de ju liksom så här, de vet ju vem de ska träffa i slutändan liksom. Jo, precis, men det är ju ändå lavinartat, alltså. Ja, absolut. Alltså fråga en person och den känner 500 pers, vi bara begränsar till 500 pers. Så. Och sen ska man kolla de 500, vilka känner ni? Och det blir 500 i varje knut där liksom. Det är 500 gånger 500. Och sen i nästa del så är det gånger 500 igen. Och så. Men det är riktigt så är ju inte upplägget i det här programmet då, om man säger. Utan de plockar ju ut kanske 3 personer då, som de tror skulle kunna ha någon koppling till låt säga vet jag, kung Carl Gustav liksom. Mm. Och sådär. Så det är ju inte riktigt på det sättet liksom. Nej. Känns det som. Men nej. Men man börjar ju liksom fundera liksom när skulle man kunna kalla det här för en teori, att det är bekräftat liksom att det är så. Mm. För att jag menar, nu gör ju de en väldigt begränsad antal liksom försök här. Ja, precis. Måste man väl ändå säga. Så att, jag vet inte. Man har väl liksom, tänker liksom att fan, man är ju lite småskeptisk till det här ändå. Ja. Jag vet inte.
vad ni känner spontant. Ja, jag vet inte. Typ, jag tänkte bolla över till Eddie. Typ. Vet du någon inom sexled som du är bekant med? Typ någon kändis eller något? Nej. Jag tror icke det. Nej, det är svårt, att säga, va? För jag har ju inte världens kontaktnät, om jag säger så. Nej. Så det är liksom lite svårt för mig liksom att säga. Nej, det är svårt. Det är svårt. Har du fem steg till Metallica? Precis. Nej, det är svårt. Nej. Ja. Hade jag till exempel varit fransman eller liknande, eller född i Europa och född i europé, så kanske man hade någon form av kanske kopplingar till Napoleon, vad vet jag. Napoleon Bonaparte. Men jag vet inte, nu är jag ju född i El Salvador, så jag vet ju inte. Men jag tror för det är ju just det som är grejen, att vem som helst. Det är inte så här släktband, utan det är ju vänskapsband. Så. Kännskap liksom. Jo, precis. Men nej, jag har ingen aning. Alltså, nej. Ja. I don't know. Majoriteten av folken du känner, det är ju folk i Europa, gissar jag. Ja, jo, så är det ju. Och sen en minoritet av det i Centralamerika. Ja, precis. Mm-hmm. Nej, så det är svårt. Jag måste erkänna, det är svårt. Jag tror inte jag har något sånt där, typ en högprofilerad person bakom mig. Alltså, det säger jag nu bara, men jag kanske har det. I don't know. Jag får ta och göra någon form av research, släktforskning. Men du, Johan, du som är lite matematiskt lagd sådär. Vad heter det? Nu är vi ju, vad var vi, 7 miljarder människor på jorden så här. Du som kan lite matte, så där kan man väl ändå säga. Vad heter det? Oj då. Skulle du kunna tänkbart finnas en gräns liksom där det blir svårt att genom sex steg känna folk liksom? Eller genom vänners vänner och så vidare. Alltså rent matematiskt så är jag ju inte så vass att jag kan komma med några spekulationer så. Men jag tänker mer rent praktiskt liksom, att typ infödningsfolk som har bott i djungeln i hur många generationer som helst, som inte har haft kontakt med omvärlden i så stor utsträckning liksom. Så, alltså hur fan når man in i de små klostren? Ja, jo, precis. Så att det finns ju helt klart hål i liksom den här teorin inom citationstecken. Nordkorea liksom. Eller i och för sig, jag vet inte, typ, det är ju typ kära ledaren liksom. Ja. Som en del i omvärlden. Alltså, vad heter han? Kim Jong-un, eller vad fan heter han? Jong-un. Kim Jong-un. Men för Wesley Snipes var ju kompis med honom, så att där har man ju en bro in i den i det här landet. Men hur många, för att men då har man, först måste man ha några led fram till Wesley Snipes. Och sen ska man ha någon bonde, en farmare liksom i Nordkorea liksom, så då ska man ta det från Kim Jong-un in till Antis folk någonstans. Alltså risken att det kommer trilla iväg där med led, alltså, det tror jag. Innan man når fram. Ja, det kan du göra liksom, absolut. Men det är ändå rätt så spännande tanke liksom, så här att fan, att vi kan egentligen koppla samman vem som helst liksom med en själv exempelvis. Sådär. Jag tror att som, jag vet inte, det är också så här teori eller hypotes eller som typ påstående att det går. Så jag tror jag att i majoriteten av fall så kommer det gå. Men sen kommer det kommer ju alltid finnas något fall där det inte går. Ja, alltså i programserien där så har de ju åtminstone vad jag kan komma ihåg, så är det vid två tillfällen där de inte har liksom lyckats nå fram på sex steg. Ja, precis. Men det var ju lite som jag var inne på liksom, att, men de hade en
typ en gissning bara, men hur hon skulle komma fram och sådär. Men egentligen bästa sätt att, eller ja, ett mer effektivt sätt, det skulle ju vara, eller ja, effektivt är det ju inte, men liksom brute force liksom så här. Man kollar av alla, låt oss säga, alltså typ man skulle kunna använda Facebook för det här. Typ så, för att kolla liksom vänskapsband liksom mellan folk, blablabla. Så hur många steg går det liksom, för att då kan man kolla av mot databasen och se vilka kopplingar som finns mellan Facebook-vänner eller någonting. Right. Så, för att i alltså verkliga livet liksom, skulle jag fråga Edith liksom, kan du göra en lista på alla människor du känner liksom? Mm. Alltså Ed, han skulle ju sitta och bara, fan alltså, jag har ju säkert glömt någon alltså. Mm. Så. Ja, men du har en månad på dig att sammanställa den här listan. Och sen ska vi höra av oss till de här människorna som ska sammanställa en liknande lista. Och så ända tills vi har nått fram till en viss person. Ja, och i det här, vi heter TV-programmet, så vi heter det, var det ju, då hade de en vecka på sig. Mm. Att stressigt alltså. Ja, då skulle de åka och besöka de här och grejer och så. Ja, ja, så de åker ju jorden runt. Jaha, oj. Och blir skickade hit och dit liksom. Så de sitter inte bara på ett jävla kontor och spekulerar. Nej, alltså. Nej, nej, det gör de inte. Ett reseprogram alltså. Ja, de är ute och, i världen och känns som en jävligt krystad anledning att få resa runt i världen och spela in TV. Ja, kanske det. Ja, men det här är idén, 6 degrees of separation. Vet du? Ja, men det kan vi ha som frö för att vi ska få åka på semester. Mm. Betald semester. Mm, precis. Ja. Oh, men det, jag tror jag ska kolla vad vilka de har varit att träffa eller försöka koppla samman. Men har jag förstått det rätt att man alltså tar random, alltså slumpmässiga folk, alltså slumpmässigt. Ja, en slumpmässig. Det var människa. Du som rättade honom på det där. Ja, precis. Och så bara, jag har förstått det rätt. Man tar random. Så bara, vad fan? Ja. Jag rättade mig själv. Ja, det gjorde jag. Ja. Så ingen annan rättade mig. Ja. Men de som de har liksom kopplat samman med någon slumpmässig människa, någon vars i världen, så är det Charlie Sheen var nu senast. Oh. Jaha. Oj. Pamela Anderson, Jeremy Clarkson, Michael Bolton, ska vi se. Men Pamela där då? Pamela Anderson, det känns ganska enkelt ändå. What? För att ja, precis, hon har ju varit ihop med Marcus Schenkenberg. Då har vi en svensk. Ah, ett ledar, ja. Pang. Alltså, ja, då ska vi bara det försöka. Det är inte till dem själva de ska koppla samman. Nej. Nej, en slumpmässig person någon svars i världen, säger jag ju. Jaha! Så som de ska koppla Kalle samman. Kalle Knutsson i Ullared liksom. Ja. Ska man samma med Bill Clinton? Ja. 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 Men då ändå, å andra sidan, alltså alltså ta Pamela Anderson om man, för att det är ju en kedja, så att det är oavsett vilken ända man börjar i. Så att man skulle kunna börja med Pamela Anderson. Hon känner Marcus Schenkenberg, eller bekant med, för att de har varit ihop ett tag. Då har vi liksom, vilka känner Marcus Schenkenberg som bor i typ i närheten av Ullared liksom. Mm. Så, och sen bara arbeta sig, alltså jag tror det skulle ju vara en ganska enkel. Ja, i det fallet kanske skulle vara det. Vad har de kopplat samman mer då? Buzz Aldrin tror jag. Ja, Buzz Aldrin från Apollo 11 då. Gordon Ramsay, Leif GW Persson har varit med i ett avsnitt. Var en sån sak. Gör ju saker och ting sevärt. Ja, jo. Ska se, men det var säsong 2 där. Skulle de koppla honom till någon annan kändis eller var det? Nej. Från random, det är alltid från någon slumpmässig person. Jaha. Är det.
Men vadå, är en slumpmässig svensk till en annan svensk? Nej, nej, nej. Någon vars i världen, säger jag ju. Jaha, hela vida världen? Jajamän. Så bara... Men de får ju en utgångspunkt, liksom så här. Exempelvis då... Jeremy Clark som säger, ja, ni ska börja på... Vad heter det? I Sydafrika. Ja. Som ett exempel. Och i den här byn. Här ska ni leta reda på någon person. Som ska skicka er vidare, liksom. Och så. Så det gör ju liksom det hela lite mer delikat. Än att man... Visst, man skulle ju kunna anklaga det för, men vadå? Jag vet inte om det är Jeremy Clarkson exempelvis då, eller Pamela Anderson eller vem det nu är så, som bestämmer vart de ska börja. Eller om det är bara liksom... För det skulle man kunna anklaga liksom. Så de träffar de här kändisarna också? Börjar de i det ledet? Alltså träffar kändisarna? Nej, de ska träffa i slutändan. Ska de träffa typ Pamela Anderson. Okej, okay, ja. Ja. Och berätta om de har lyckats eller inte liksom, så. Mm. Ja. Så det. Ja, ja. Tog en helt ny vändning det här, eller hur är det? Ja, verkligen. Oj, oj, oj. Ja. Ja. Ja, men det kanske skulle vara intressant då. Mm. Men då måste de ju gå på, alltså typ, låt säga led nummer 3. Ja. Och träffar om någon i Hongkong liksom. Så här bara, ja, men du har ju kontakter här. Alltså, hur har du någon, vilket tror du är den hetaste kontakten borta i USA till exempel? Ja, om de nu har någon sån. Ja, så. Eller hetaste kontakten som kan ta dem till USA för att de ska kunna koppla upp det med Bill Clinton eller vem det kan vara. Liksom. Så. Och så får man gå på den individens magkänsla. Ja, precis. Så är det ju. Ja. Men safeguardar de där lite grann? För jag tänker så här, bara, men typ låt oss säga en, om man börjar i Hongkong och den människan känner ingen i USA, vi ska till Bill Clinton. Men den kanske bara, men de här tre personerna vet jag har connections i USA. Mm. Så, alltså det har ju varit så här att de har, nu kommer jag inte ihåg exakt land, men där de har befunnit sig länge, alltså i samma, alltså typ första, nästan första tre stegen har de varit i samma land liksom, så här, innan de har kommit vidare. Närmare liksom, eller vad man ska säga. Så att jag tänker så här, om de är det så att de, låt oss säga att de letas ner i femte led eller någonting och känner att nej fan, alltså vi kommer inte närmare i den här tråden. Kan hon backa tillbaka två led och sen börja på... Nej, inte enligt programupplägget som presenteras åtminstone. Så. Sen vet man ju inte vad som görs liksom så här. De klipper bort saker eventuellt. Ja, nej, det vet man ju inte. Det skulle de liksom kunna gjort, men ja. Ja, precis. Ja, men, oavsett så typ, ja, det kanske inte skulle vara så underhållande. Det kanske inte skulle bli för mycket så de måste kapa material liksom. Annars är det ju fullt giltigt liksom enligt den här idén då liksom att oavsett liksom, för att om man bara utforskar en jävla tråd hela tiden liksom så här och måste fortsätta i samma tråd liksom, då kan det ju bli att man kommer i någon slags återvändsgränd liksom. Jo, så som det har varit i programmet också, så har det ju varit så att det är ju en del som inte har velat ställa upp eller sådana som de inte får tag i. Alltså, av kanske låt säga tre alternativ, så har de tänkt, ja, men vi testar den här personen. Så har de inte fått tag i den, så har de ju varit tvungna att välja någon annan liksom, om de presenterade två alternativen exempelvis. Övriga alternativ då. En annan jag ska bara flika in, för typ någonting som jag och Eddie har pratat om, det är ju att vi ska försöka ha en liten spanska gloser i varje avsnitt här. Så. Och den här gången så tänkte jag, och jag vet inte, det kan eventuellt bli flera ord, alltså synonymer till varandra. Och jag tänker vacker, vad heter det på spanska? Alltså jag tänker mer på spanskans, alltså ursprungsspanskan då, från Spanien. Belleza.
Bias. Bias. Biasa. Mm. Eller så kan vi, det, alltså det är väldigt svårt, för att jag vet att i ja, här i Sverige så vet jag att det är många som heter Linda. Mm. Och Linda betyder ju också vacker. Ja. Mm. Så det, ja, visst, det är trevligt att det är många som heter Linda liksom, men, okay. Ja, och kallar någon vacker så där. Ja, hej, hej Linda. Men hur funkar liksom det egentligen, alltså, för ja, du som är spansktalande liksom så här, och ja, jag vet inte, det kanske Linda som namn förekommer i andra länder också än Sverige. Men alltså nej. Nej, det är alltså inte sådana namn specifikt just Linda, för att nej, fast å andra sidan, du kanske lärde känna folk som heter Linda innan du visste vad det betydde på spanska. Nej, det vet jag inte. Mm. Nej, det är om du var såhär när du var 3 år du bara kunde nej, något enstaka ord och sen lärde du känna en tjej på dag som heter Linda liksom. Nej. Nej, det gör nej. Nej, för jag tänker så här, om man kommer, om man är så här, kommer till Sverige i, som vuxen liksom, och ja, man kan spanska liksom så här, så bara fan, är det någon som heter Linda? Man bara fan, nej. Nej, hon såg ganska vissen ut faktiskt här, vet. Fan, man kan gå ihop för att det där hade hon nog önskat tänka när hon satte det där namnet, de där föräldrarna. Så då, det finns annat ord också för just ordet vacker, mm, på spanska, och det är hermoso eller hermosa. Mm. Som är ju både, ja, som du hörde kanske på O och A. Ja, det är alltså feminin och maskulin. Och maskulint, ja. Alltså då säger man det till den personen, för att säga du till tjejen då, då är det hermosa. Eller vad sa du? Sermosa? Hermosa, ja. Hermosa. Du är hermosa. Du är vacker. Du är hermosa. Ja, nästa. Men jag godkänner det som ja, icke-spansk lärare. Oh. Nej, för jag tänkte Linda kände jag till. Och då är det därför ja, jag sa det i inledningen här, liksom att eventuellt synonymer liksom, för att det finns flera ord för vacker. Och en annan som jag hade hört Bonita. Ja, precis. Ja, absolut. Alltså jag vet att under min uppväxt så sa vi hela tiden Bonito eller Bonita. Ja. Till allihopa så att säga. Men det har försvunnit mm-hmm, genom åren så att säga. Jag vet inte, jag vill kalla det, ja, jag vet inte vad jag vill kalla det egentligen. Det, bara, det har blivit så genom åren. Ja. Men har ni, för eller ja, jag tänker så här, är det som att ha uppträtt som en liten subkultur liksom så här, med spansktalande i Sverige eller i er umgängeskrets, så att det finns alltså vissa ord som bara faller bort liksom, som ni inte använder för att ni preferenser för andra ord liksom. Alltså om jag säger så här, vi börjar kort först. Mm. Alltså den krets som jag är med i så att säga, den här spansktalande kretsen, alltså, Arboja kan spaniakos. Ja, fast vi är ju inte spaniaker. Vi är ju salvatruchos, tänkte jag säga. Men det är vi inte heller. Och jag vill inte blanda mig i det här med salvatrucho-grejer. För det är bara, det är sorgligt. Det är sorgligt. Mm. Vi kan ta det annat. Okej, okay, ja. Mm. Yes, som ett annat ämne där. Vad var frågan? Jag kommer inte ihåg. Ja. Ja, men det var ju om, just det här om ni är subkulturer inom, alltså mindre vad ska man säga, just det här ordet bonito, det var inte så populärt än, och då tänkte jag så här, är det inte populärt inom din lilla eller din lilla, men alltså den communityn utav spansktalande individer som du tillhör, alltså din umgängeskrets. Nej, alltså jag vet inte om det är just ordet i sig som är gammalmodigt. Jag vet inte. Jag är föråldrad. Jag vet inte. Okej, okay, ja. Ja, det känns som att bonita, alltså det där liksom är föråldrat, för gammalt helt enkelt. Okej. Okay. Ja, för det är sådana ord som jag tycker är, som en annan har lite lättare att uttala än den jo, där. Jo, precis. Det där andra som jag redan glömmer bort liksom.
Hermoso, hermosa. Ja. Bellezo, belleza. Det var ju någon... Börja på E. Du sa ju någonting. Du es... Du eres hermosa. Ja, men det börjar hermosa. På H. Du vet det där ordet. Okej, okay, hermosa. Ja. Eller hermosa, fast H är stumt. Hermosa, hermoso. Mm. Yeah. Men, vad var det? Det var ju någon... Något ord... som man... uttalar. Det är säkert en jävla maträtt som man uttalar med H i början, fast det inte ska vara det. För att, eller har är det... Oh, det var det inte jalapenos en sån där ni snackade om tidigare? Ja. Det kanske var det. Ja, precis. Friskuman sa ju någonting också. Vad sa jag då? Du sa ju någonting om, som jag hade problem med, kommer jag ihåg. Och det var ju fan för en tidigare avsnitt vi pratade om. Enchiladas. Enchiladas. Var det då? Mm. Nej, jag tror inte det var enchiladas. Nej, jag tror inte jag heller. Jag bara la fram de få maträttsord jag kan på spanska. Liksom. Du bara nappar på en gång. Liksom. Ja. Enchiladas. Enchiladas. Ja. Vilken entusiasm du nappar på det där. Ja, jag gillar. Ja. Ja, men det lät ju så trevligt idag. Enchilada, så. Ja. Men, alltså, det låter som en dans för mig det där, men det är inte en dans. Habanero. Habanero. För det skulle uttalas habanero. Habanero. Men jalapenos, ska du uttalas jalapenos utan hot? För Friskman sa väl för några avsnitt sedan att det stavas med jalapenos. Jo, men du sa att det stavas ju med J. Nej, men du, om du är tyst här så ska jag återberätta vad du sa här. Ja, det var ett ord som börjar på H, då är H stumt. Eller jag ska inte säga att du har sagt det. Brukar kunna vara det, ja. Brukar kunna vara, okej. Så det är inte så i alla ord. Ja, det vet jag inte. Nej, jalapenos, säger man jalapenos eller jalapenos? Nej, alltså, som det jag växte upp med så sa vi hela tiden jalapenos. Ja, men jag har med själv. Fan. Ja. Du vet, det är ordet. Men det är en jävla skillnad, Johan, på habaneros och jalapenos. Ja, ja, men habaneros, det är både... Med alltså, H, så... och jalapenos tar oss med J i början. Ja, precis. Ja, just det. Ja, sån sak. Du tänkte så, ja, just, ja. Ja, det är så jag tänkte. Jävla syntax savant alltså. Ja, precis. Ja, det är bara att lägga ner. Jag lägger ner. Ja. Ja. Så kan det vara. Men fan, det är spännande med spanska språket, tycker jag. Ja, det är det. Att man kan heta Linda till exempel. Ja, precis. Bara en sån sak liksom. Men finns det ingen så omvänt exempel? Eller, för jag tänker så här. Linda, och nu har jag inte, alltså, för jag tänker det kommer säkert från latin eller någonting, för det är ju väldigt mycket svenska namn som har latinska rötter. Mm. Så i och med kristendom och Rom. Precis. Och sådär. För det, jag kan tänka mig att Linda, det kommer nog från Italien, det namnet. Och italienska och spanska är ju väldigt nära besläktade språk. Väldigt nära. Latinska språk på det. Och just det såg du, just det med Latinamerika. Ja, just det. Det var ett uttryck du inte var riktigt bekväm med. Nej. Det är på grund av att jag vill nog ge mer respekt till de som bor just i Centralamerika, så att säga. Att de vill kalla sig själva för, ja, istället för latinamerikaner till amerikaner. Ja, fast det är många som inte vet, alltså det är ytterst minoritet som tänker som jag just nu. För majoriteten tänker ju fortfarande på att nej, det ska vara latina, men vi är latinas, va? Ja. Och latinas också. Och ja, precis. För det kan jag säga, bara måste erkänna när jag surfar lite pornografi liksom. Och jag bara, fan, jag gillar ju sådana här latinos. Så jag skriver latinos hela tiden liksom. Fram till just... Wow, vilken chockerande upptäckt. Eller vad? Nej, jag söker på latino och fått upp latinas. Så att jag tror att det är så pass vanligt fel så att det är fel kategoriserat hela vägen. För jag får ju upp spanska brudar ändå liksom. Eller har fått i alla fall tidigare, men... Really? Ja.
insane egentligen. Ja. Mm. Men nej, för ja, det är ju lite av en savant på området där, Johan. Pornografisk konnoisseur, vet du. Ja, visst. Man kan ju inte bli annat än imponerad. Nej, precis. Jag har ju nischat in mig på de här spanska marknaderna, va? Och Centralamerika. Å andra sidan, Argentina tror jag. Nej, jag vet inte vart. Alltså, ja. Ja, ja. Jag vet inte vad det brukar oftast vara. Amerikansk producerad porr. Eller USA producerad ska jag säga. Som jag har tagit del av. Och sen bjuder de in folk från alla möjliga centralamerikanska och sydamerikanska orter. Kanske, jag vet inte. Men det kunde ha slutat jäkligt olyckligt det där, med andra ord. Ja, alltså, ja, man hade ju lärt sig tids nog, tänker jag. Alltså, jag lärde mig innan jag visste. Alltså, jag menar, hade jag bara... Annars, eller, ja, i och för sig, det hade ju kunnat ha varit några homosexuella pornografiska inslag där. Ja, precis. Two Ladinos hade jag sökt på där. Då hade jag ju gått tvärbet på en gång, tror jag. Så, men ja. Oh, gud, vad roligt. Ja, ja, ja. Men det var ju liksom så här, jag vet inte, typ, jag har ju lärt mig vissa så här, alltså, innan jag visste just det här med A och O som en regel i spanska, så hade jag ju vissa så här bara, amigo, ja, men det är liksom någon kille utan någon slag, var min uppfattning av ordet. Så, och amiga, jag hade en dator som var en Amiga-dator. Och alltså, märket hette Amiga då, från Commodore. Ja, jag vet. Så, men och typ, och där hade jag fått förklara för mig att Amiga betyder flickvän. Och då, just när jag fick höra det där, då trodde jag att det var alltså en flickvän, ja. Alltså, man har en partnerrelation ihop. Så, ja. Men det är bara, eller om jag har förstått det rätt, så är det ju en kompis utav kvinnligt kön. Yes. Ja. Yes. Precis. Så. Och typ på den tiden, så alltså, det var ju när jag gick i mellanstadiet, så då reflekterade ju inte jag över att AO, att det var samma ord egentligen, fast med olika, med AO, att det var könsbestämmelse eller någonting. Mm. Så, utan det var ju bara, det var ju två vitt skilda ord liksom. Ett är ju flickvän och andra är manlig kompis, eller en kille. Så, det var så jag uppfattade det då liksom, så här. Sen, jag visste inte ens att det tillhörde samma språk en sen gång, tror jag. Så att men sen har man ju lärt sig det när man har... Nej, för flickvän blir ju, det är ett helt annat ord på spanska om man säger flickvän. Ja. Det är typ novio, eller novia, förlåt, novia. Novia. Novio. Novio är ju pojkvän. Ja. Och flickvän. Alltså, jag blandar ihop, ursäkta. Oh. Ja, nej, novio i novia, det är pojk och flickvän, så att säga. Mm. Men det finns fortfarande folk som säger compañero y compañera, fortfarande. Och det, och för mig, ja, alltså, för mig, när compañero låter ju mer som en kollega eller en livskamrat. Nej, inte livskamrat, för det är compañero. Nej, jag kan inte se det som livskamrat i mina ögon. Nej, utan mer som en typ arbetskollega, partikamrat, etc. Ja. Det skulle jag kanske kalla compañero för. För jag tänker på det svenska ordet kompanjon. Ja, precis. Så, och där ser jag som att det är någonting beständigt som håller i en längre tid, liksom, en kompanjon. Och det, för mig blir det både liksom så här, det skulle kunna vara en arbetskollega liksom, så, men även en livspartner. Ja, men jag ser det så, eftersom jag har alltså, jag umgås ju med folk, speciellt salvadoranerna, som pratar just på det sättet. Mm-hmm. Som uttrycker sig på det sättet. Ja, vi är kompanjer och sådär, så att säga, på live. Ja. Men att man, ja, nej, jag tror inte någon har sagt att man är typ kompanjer eller kompanjera som pojk och flickvän, så att säga. Eller, ja. Nej. Nej.
Nej, jag tror inte det. Nej, å andra sidan, alltså, det är ju ingen som säger i svenska, ja, det här är min kompanjon, liksom, säger hon sin flickvän. Liksom. Friskman, har du någon kompanjon? Eller är du spekulant? Kompanjon? Ja, precis. Det är ju ingen ord man slänger som är vardagligt. Nej, man gör ju inte det. Kollega brukar man väl... Ja, precis. Ja, om det är kollegor. Men det, jag vet inte, det här avslöjar ju lite grann hur du tänker om ordet i sådana fall. För det är typ, låt oss säga att jag undrade om du hade någon flickvän liksom. Har du någon kompanjon? Om jag säger så här, liksom så här. Men har någon kompanjon? Nej, inte precis. I den bemärkelsen. Nej. Och, så med andra ord, vi alla tre här är singularis. Vi singlar. Nej. Johan, han chillar stadigt han. Ja. Det var trevligt. Ja. Jag vet inte, vi har inte blivit ihop än på Facebook, men jag har ju dejtat sen i somras så, i alla fall. Så jag menar. Jag skulle så. Nog... Nej. Men så... Eller jag vet inte, typ hon och jag har inte sagt så här, ja, vi är ihop eller någonting, men det känns som att ja, vi är så... vi träffas och vi är exklusiva med varandra och sådär, så att... Ja, men det var trevligt. Så, har vi lärt känna varandra nu några månader, så att jag skulle nog kunna säga utan att känna att skulle hon lyssna på det här så tror jag att hon skulle protestera liksom. Nej, får du säga till henne att hon är Linda också? Ja, det brukar jag säga. Eller nej, jag brukar faktiskt säga söt. Ja. Och sexig brukar jag säga också. Ja, jo, det är klart. Men... vad heter det på spanska då? Söt. Alltså vi säger hela tiden El suito. Nej. Jag tänker mer på spanskans dulce. Dulce. Dulce, som betyder just söt. Alltså sött på, eller godis kan det också betyda. Ja, för jag tänker så dulce, för det är ju någon så här Tex-Mex-märke också. Just. Ja. Mm. Ja, dolce vid. Jag har aldrig förstått det där konceptet egentligen. Så, och kan ju vara på grund av att det är just italienskt. Jaha, ja. Och ja, ja, visst, det hänger ihop så att säga. Jo, precis. Det är ju närbesläkt. Alltså, typ, som jag nämnde något avsnitt, den där pizzan, quattro stagioni. för spanska, uno, dos, tres, quattro. Så det är quattro i samma i spanska och italienska. Yes. Så. Stagione, det är inte årstider på spanska heller. Nej. Vad är det då? Eller sesionos? Nej. Alltså, nu måste jag tänka här, fan. Vi brukar säga att det är temporadas. Temporadas? Alltså, årstider, alltså. Ja. Mm. Precis. Så, ja, tempor. Nej, det liknar inte alls, seriöst. Det gör inte det. Quattro stagioni liksom. Nej, det liknar inte. Nej. Det liknar inte. Nej, det är ju som svenska och danska till exempel. Vi ser ju dator och de bara kopie. Man bara, ja. Precis. Nej, de fattar ju ingenting. De bara, nej, vi ska inte hitta på något eget ord eller låna spotta svenska. Ut gröten, för fan. Ja. Se ju inte det där, liksom. Kompu. Jaha, vad sa du nu, sa du? Kompu. Jaha, okej. Okay. Ja. Mår du bra, eller? Har du ramlat och slager dig? Ja. Har du tappat luften eller försöker du kommunicera på riktigt eller? Ja, nej men så. Jaha, ja. Sitter och trackar danskar här också. Ja, precis. Det här näthatet måste ju upphöra. Så här sitter vi och hatar danskar helt öppet. Jag har inte sagt. Nej, men nu, det är ju jag som har sagt. Jag bara, klipper du en limpsaxen där borta? Ja, precis. Nu inkluderar, nu får du ta den här smällen. Ta en för laget här. Ja, jag får göra det då. Jag sitter och raljerar här och sen får ni få Eddie ta smällen för det här. Ja, det tycker jag. Ja. Man måste ju vara. Men där. Sexig då? Vad heter det på spanska?
Ja, alltså, sexig, alltså, I don't know, man. Det är... jag vet inte. Jag vill säga att det är svenskans attraktiv. Det liknar ju attraktiv. Okej. Okay. Attraktiv. Alltså, jag vet inte om det finns ett ord för sexig. I don't know. Men på engelska finns det ju sexy och... Ja, sexy, ja, precis. Alltså, för attraktiv, visst. Alltså, ja, jo, det är ju en grund till det. Så, liksom att alltså, man är attraherad till någon, liksom så. Men sexig, då är det så här väldigt specifikt att det är fan en sexuell attraktion, liksom. Mm. Sexuell och attraktion. Vänta så här, men... El Diablo. El Diablo, det är ju fan jävul. Ja. Så det har ju ingen alls. Skulle kunna vara. Men sexig jävel. Ja, precis. Eddie, om jag skulle säga La Diabla, skulle du hör du att det är hon jävel då? Eller är det bara det låter bara fel? Det, jag hör direkt att det är fel. Det bara är fel för att ingen annan säger så. Det finns ingen La Diabla. Men, eller jo, vänta, måste La Diabla. Nej, det låter fel fortfarande. Men typ, hur skulle du säga hon jävel på spanska? Nej, jag skulle faktiskt säga La Diabla faktiskt. Trots att de låter fel i mitt huvud. Ja. Ja, gud, mina två freaking brain halves håller på att bråka med mig just nu, men nej, men jo, jag vet att förra farsan vet jag hela tiden sa så. Alla diabla, alla hela jävla tid. Och han sa ju så. Nu jag tänker efter. Wow. Jävla honjävel. Ja, det är helt sjukt. Eller honjävelen blir det. Det är ju bestämt för. Ja, det blir honjävelen, ja. Precis. Ja, men och då, mamma, sen som jag sa tidigare på en annat avsnitt eller podcast, att det finns massa låtar dedikerade till just La Diabla, så att säga. Mm-hmm. Alltså den här irriterande kvinnan, basically. Alltså, nej, du har förstört mitt liv. Stick iväg, stick och brinn, kvinnan. Och då sjunger man om det. Man sjunger om La Diabla. Ja, men du ser ju, fan, jag bara snickar ihop ett eget ord och du bara, nej, känns inte rätt. Så bara har du fem exempel på det där används. Jag var tvungen att tänka efter lite grann. Det låter fel i mitt huvud, men det finns alltså in real life. Ja. Ja. Så. Men för jag tänker, det enda jag gör nu, det är ju full grammatiska reglerna som jag har i min skalle, liksom. La är ju för alltså bestämd form feminin. Och Diablo är ju manligt. Så bara ta bort det åt och byta mot ett A. Pang, så har man ju kvinnliga formen. Kvinnliga, diabla. Mm. Och det... Fast för mig blir det ju liksom inte som att det är en alltså honjävel, förstår du? Nej. För mig blir det typ en person som är en jävelsk kvinna, eller? Nej, elak. Person som är elak. Alltså La Diabla. Alltså typ en person som är pessimistisk. Ja, you name it. Allt onda. Men så, fortfarande inte jävel. Men om man säger El Diablo, då blir det djävulen. Ja, det blir det. Ja. Den kristna antagonisten, liksom. Ja, och sen finns det ju, som jag sa tidigare, så om man byter ut jävla mot Diablo så blir det ju basically personen som är pessimistisk och bla bla bla. Okay. Men för det kvinnliga vet jag inte. I för sig i svenskan så säger du din jävel, liksom, så, som ett skällsord. Liksom. Och det är alltså man bara, den där jäveln. Alltså, då tänker man ju inte på Satan står där med högrepp. Nej, precis. A trident. Tridenten. Har du något spanskt ord på den? Förlåt? Trident. Så tre tandad gaffel. Jag vet inte hur man uttalar det här. Tridente tror jag heter. Tridente. Fan, nu börjar det bli överkurs här på spanska orden. Jag vet inte. Jag vet inte. Jag är osäker här faktiskt. Ja. Det är lugnt. Mm. Annars har vi något annat att prata om, jag tänkte. Eller ska vi ge oss tillbaka på 60 hon jävlar, eller? Ja. Ja, du kanske känner någon känd
Spaniak, håller jag på att säga, Johan. Ja, det skulle ju vara hon... Genom sex steg då, kanske. Jennifer Lopez då. Som jag What? Känner... Det är ju fem steg, så det är lite... Jag ska bara ha ingen aning om... Men hon är ju latina. Hon är ju latina. Hon är latino! Fan, jag ska... Det är så du lärt dig av dina misstag. Jo då, jag har gjort det. Men jag tänker så här, är det någonting som folk kommer snappa upp från det här avsnittet, det är just det här med hur viktigt med O och A där på slutet av ord liksom. Jag vill återigen säga att jag är ingen spanska lärare, va? Jag är en casual wannabe-er. Jo, men det är, jag tänker så här, det blir väl lite samma i svenskan liksom, så här, alltså om någon som inte pratar svenska frågar mig hur man uttalar ett visst ord eller hur böjningen är, korrekt böjning liksom, ska man använda det eller den i det här? Säger man en potatis eller ett potatis, man bara, ja men en potatis, jag är inte språklärare men jag är ganska säker på min sak ändå liksom. Är det det och dem? Ja, ja, men det har jag fan svårare med faktiskt. Ja, visst är det där, visst är det, ja. Alltså det i skriftspråk, alltså i talspråk så är jag oftast dem liksom. Ja, precis. Men i skriftspråk man bara de eller dem. Fast jag har lärt mig en tumregel och den är att typ om man byter ut meningen istället för att säga de eller dem, alltså skulle det vara vi eller oss, så vi ska gå på stan. Då skulle, eller låt oss säga att meningen var det ska, eller de ska gå på stan, säger man ju i talspråk. Skulle det vara i skriftspråk då, det skulle gå på stan eller dem skulle gå på stan. Ja, men då är det det, för att vi skulle säga vi ska gå på stan, vi säger inte oss skulle gå på stan. Nej. Så att det, regeln är ju att vi byter man ut mot dem, eller det menar, och oss mot dem. Så att två bokstäver hör ihop och tre bokstäver hör ihop. Vi, det och oss och dem. Ja, skitsamma. Nu är fan jävligt mycket språk här. Nej, ja, var det någon som hängde med det där utlägget jag hade där? Ja, jo. Försöka lära mig här. Ja, ja, okej. Okay. Ja, Prisma, han var fullärd på det där. Han bara, fan jävla fuskregeln, vet du. Det var ju undantagsfall här på lager. Ja. Men... Nej, inga direkta sådär som ligger på hyllan och skaver. Nej. Skaver. Gör det inte. Nej. Ja, nej men annars då. Jo då, det är nya favorituttrycket. Det är så här bara, ha fan. Ja. Nej men det här ämnet, ja det gick ju att prata om det faktiskt. Alltså just det här med Jag sitter och läser här, det finns något som heter spin-off på det där som heter Six Degrees of Kevin Bacon. Ja. Men alltså jag trodde att det var tvärtom faktiskt. För det där 6 degrees of Kevin Bacon hade jag hört talas om innan det här 6 degrees of separation. Jaha. Så. Jaha, nej den där teorin är ju från 1929 någon gång typ. Jaha okej, okay. Ja det var ju innan Kevin Bacon existerade. Ja. Men jag måste bara erkänna, jag berätta. Min före detta chef sa det vid ett tillfälle, han bara Kevin Bacon, det måste ju vara taget alltså. Alltså, ja. Någon som börjar kalla sig för Bacon liksom. Det kan man inte heta liksom. Nej. Han sa det och jag bara tittade, vad fan? Det är väl ingen som väljer att kalla sig för Bacon. Alltså i dagsläget, ja, för att det är så här hysteri på internet att bacon är det godaste som finns och äta. Så, men blicka tillbaka 50 år liksom, det var ju ingen som håller på att tjata om bacon då, tänker jag mig. Jag har ingen aning. Nej. Men jag tänkte, han kan ju inte bara, fan jag ska börja kalla mig Bacon i efternamn liksom. Så jag började släktforska i Bacon, alltså Kevin Bacon, hans familj. Ja. Då hade han hetat Bacon i hur många generationer, ända tillbaka till de emigrerade från England. Jaha. Så, och typ, och vet du det, kolla etymologin för namnet Bacon också. Mm. Så, och
Nu kommer jag inte ihåg vad det betydde, men det var ju inte grisarsel liksom. Eller stekt grisarsel, eller vad man ska säga. Och bacon behöver inte vara just grisarsel, men det är ju gris i alla fall som är stekt. Det är de regionerna i alla fall. Nej, men det kan vara, eller ja. Jag frågar inte mig som är vegetarian. Nej. Du har inte doktorerat i grisanatomi liksom. Nej. Så, men det kan ju vara från andra delar utav griskroppen också faktiskt. Aha. Har min arbetskollega Jonas informerat mig om vid flertalet tillfällen, för jag brukar alltid säga grisars. Han bara, nej, men alltså det kan ju vara, jag bara, ja, men det är ju ett kul uttryck, tänker jag liksom. Nej, det kan vara i innerlåren också. Så man bara, okej, okay, ja. Nej, jag vet inte om det är just inne. Jag brukar inte... Så eller... kul var det liksom. Ja, så roligt fick du ha. Ja, precis. I alla fall, det här skämt är pladask. Tillrättavisning här. Ja, okej. Okay. Ja. Men... Jo, bacon. Alltså, jag har för mig att det hade någonting med... Nej, jag tänker inte ens... Ja, det var inte relaterat... Eller ja, det var... Nej, jag vet inte ens om det var relaterat till grisar, men det är vakt minne så kan vara någonting som bara hittar på just nu. Att det är en inhägnad utan något slag, eller en yta eller någonting så. Att det är så här gammal engelskt ord, eller härstammar från ett gammal engelskt ord som kanske var bako eller något sånt där. Jag vet fan, har ingen aning, nu improviserar bara. Nu ska vi fylla de här sista 4 minuterna så att go with the flow här alltså. Ja. Oh. Nej, så men det är så att så och det var, eller om det var så här yrkestitel kanske eller någonting. Ja, ingen aning. Nu sitter jag, nu måste jag ju fan googla på bacon här sista jag gör. Så vi får ett svar på det här. Ja, det är nu viktiga baconfrågor hur som helst där. Bacon etymologi. Eller etymologi. Nu ska vi se här. Meat from the back and sides of a pig. Originally either fresh or cured, but especially cured. From old French bacon, from proto-Germanic bacon. Back meat, bacon. Source also of old High German baho. Old Dutch bacon. Och slang phrase bring home the bacon first recorded 1908. Bacon formerly being the staple meat of the working class. Working class? Oj. Ja, det var så arbetarkött alltså. Oj, gud vad trevligt. Eller the staple. Alltså det var, sorry, meat from the back of the sides of a pig. Så det så. Meat from the back and sides of side, okay. Så att det är arsle och sidorna på gris. Right. Men nu ska vi säga Victionary om det, för att det här handlar ju bara om kött. Jag har för mig att det var något helt annat här. Nu ska vi säga från kommer då. Nu ska vi säga Dutch bake, side of bacon, ham, old English bake, back, more at back. Ja, okej, okay, så att, ja, det var baksidan. Eller back, alltså old English back kan man spåra tillbaka till. Bland annat. Och det är ju, det var tillbaka eller baksida och sådär. Jaha. Descendants. Finish. Va? Pecani. Pecani. Ja. Pecani. Nu ska vi se. Men här var det thin smoked lard. Mort back. Ja, skitsam. Nej, men det här var en... väg du inte hade velat gått. Nej, men det känns som att fan, nu har vi hoppat 6 steg i bacon och hittat... Åh, spanska ordet för bacon. Ja. Docino. Docino, det är alltså 2 stycken sinos. Ja. Eller inos. Eller, ja, vänta, du säger dos. När jag sa docino med T. Va? Vart var det T i det där? Docino i början. Du sa ju dos, men det är fel. Ah, okej. Okay. Ja, tosino. Tosino, ja. Docino.
Från sina... Aldrig ätit det själv, men jag skitsamma. Du har aldrig ätit bacon? Nej, det har jag inte faktiskt. Jag vet inte hur det smakar. I don't know. Det är väldigt salt. Okej. Okay. Ja, det låter gott i alla fall. Ja, eller även det. Jag gillar det inte. Eller jag ska säga att jag ogillar det, men det är inte så här... Det låter gott i alla fall. Jag testade någon gång. Du har aldrig ätit bacon. Är du seriös? Nej, jag är 100% seriös. Det är inte ofta jag äter bacon. Jag har aldrig ätit bacon ens. Nej, det är inte ofta om du aldrig har ätit det. Så. Ja, min hjärna fungerar inte nu. Hur kommer det sig då, Eddie? Det här måste ju utforskas. Ja, vad fan, har vi tid på utforskningen? Vi har ju gått till en timme nu, så att vi... Men 2-3 minuter. Tre minuter, sen rundar jag av i sådana fall. Tre minuter, okej. Okay. Okay, det här är jag nyfiken på. Varför... Jag vet inte. Har du med avsikt undviker det, eller har det aldrig presenterats för dig på en tallrik? Jag tror inte jag har blivit, alltså, nej, som ni säger, introducerat till just bacon överhuvudtaget. Du har inte startat och kollat på McDonald's, bara, fan, vad ska jag för burgare liksom, så bara, fan, har vi McBacon här eller någonting, så du bara, nej, jag har aldrig bestämt något sånt där. Nej, det har jag inte. Nej, jag brukar aldrig beställa någonting med bacon överhuvudtaget. What the hell? Nej, jag köper ingenting. Har du ätit en flygande Jakob någon gång? Nej, det har jag. Jo, det har jag. Och det har inte varit några små baconflarn i den där? Då? Det vet jag inte. Men det är alla har ju inte det i receptet, men det är, jag brukar undvika det. Men... Och då har man bacon i flygande Jakob? Ja, i originalreceptet ska det vara jordnötter och bacon och kyckling. Jaha. Och bananer. Bananslantar ska det vara. Ja, precis. Nej. Jag tror inte ens jag äter i flygande Jakob, för vad heter det? Ja, men nu jag tittar på bilderna. Aldrig sett det. Jag har aldrig sett det. What a shit. Förlåt, jag får inte svär. Men i alla fall, skitsamma. Det får du. Eller ja, i det här programmet får du svära. Men... Ja, så du har dispens från övriga livet om du har någon så här, nej, jag ska inte svära i... Direkt sändning. Nej, men jag tänker så här, du ska inte svära i övriga livet, men i det här, nu har du en liten vilopaus från övriga livet, nu får du svära. Nej, men gud, det här ser ju fruktansvärt, alltså bilderna på flygande Jakob, det ser inte gott ut. Men det är gott. Är det? Ja, eller jag tycker det, men baconen, för jag vet, typ min första riktiga förhållande jag hade, jag var 17 år eller någonting. Så när jag hälsade på henne, hon bodde i Linköping, så sov man över där. Och hennes föräldrar, alltså typ de lagade flygande Jakob. Eller jag vet inte, det var typ första gången jag var där, så lagade hon flygande Jakob. Jag bara, fan, hon är ju svingott. Ja. De bara, fan, så att då nischade de in sig. Så att typ varannan helg jag kom dit, då var det flygande Jakob. På fredag då, och varannan nästa helg, då var det så här bok de gjorde. Så att det var jättemycket flygande Jakob jag fick käka där då som tonåring. Och jag tyckte det var jättegott, men det var just bacon, för det var ju, de knipsade ner en så här små jävla bitar, och det är ju, tror jag att det brukar vara ju just flygande Jakob. Men de stekte den så jävla hårt, så det var ju bara knaprigt skit, alltså. Det var sån kolbitar som man bara, jag bara fattar inte, det är alls förtjusning. Jag fan, kött är ju någonting som kan vara mört, tänker jag, liksom mjukt att tugga på. Det var ju bara, jaha. Så till slut så slutade vi med att ha ju bacon i. Jag bara, fan, vart mycket år slipper man sitta och pilla bort de där jävla bitarna. Oavsett, hög tid att runda av nu. Det är jag som hade ett utläggelse för Eddie, för han har ju aldrig... Han har undvikit bacon, han vet inte varför. Nej. Ja. Det får vi ta undersöka en annan gång i så fall. Ja, det får jag. Får tacka för att ni har lyssnat, och får tacka mina kamrater här som har varit med i avsnittet, och på återkände, puss och kram. Hej. Adios. Adios. Arriva!